Hej och välkommen till min kanal och en ny video. I den här videon så tänkte jag visa er några nya favoriter. Jag har testat en del nytt den senaste tiden, men jag har inte visat de här produkterna för er på min kanal. Men det är produkter som jag blev förälskad i vid första testet egentligen. Så jag tänkte visa er varför jag tycker så mycket om de här produkterna. Applicera allt i mitt ansikte så att ni får se det fina resultatet. Så om du är nyfiken så får du jättegärna stanna kvar. Okej, den första produkten som jag ska visa er och använda mitt ansikte, det är egentligen inte en nyhet, utan det här är en produkt som jag återupptäckte kan man säga nu när jag rensade mitt smink genom hela min sminkkollektion. Och det är Benefit och deras The Pore Professional Primer. Det här är en primer som är utjämnande, den är toppen om man har lite stora porer i ansiktet som man vill dölja om man vill få en slät och felfri bas. Jag brukar ta en liten mängd produkt på mina fingrar så här och så arbetar jag in det här i huden där jag har som mest framträdande porer. Och jag låter bara värmen från fingrarna göra jobbet. Jag brukar gå i lite så här cirkulära rörelser, lite upp och ner från alla håll och kanter, så att jag verkligen fyller igen mina porer med den här produkten. Det är bara tillfälligt, det här är ingenting som täpper igen porerna annars. Så även om du har aknebenägen hud så är den här faktiskt riktigt, riktigt fin. Men det är mer det att när jag går in lite så här från alla håll och kanter så ser jag verkligen till att Jag täcker de här porerna och sätter ut huden. Och jag tycker verkligen att den här gör stor skillnad. Min hud blir mycket, mycket fin. Jag får liksom en mer jämn och felfri bas. Jag vet att en del inte riktigt tycker om den här. Och jag tror att det är för att man slarvar lite grann. Att man skyndar sig för mycket när man applicerar den här. Jag vill gärna att det ska ta sin lilla tid. Att jag använder fingrarna så här ordentligt. För det är värmen som jag tycker gör att den verkligen smälter in ordentligt. Och när jag gör det så är inget problem med att någon produkt uppe på rullar sig. Men ja, min hud blir mycket, mycket slätare. Det kanske inte syns här på avstånd, men ni kanske ser det sen när jag går över med min basprodukt. Men den här är verkligen toppen. Jag kom på det nu, varför har jag lagt undan den här? Den här måste jag använda varje gång jag sminkar mig, så att den är helt klart ett tips. Sen så har vi en väldigt viral produkt. Det här är Elf och deras Halo Glow Liquid Filter i färgen Ett Fair. Den här har tidigare bara gått att köpa på Elfs egna hemsida, deras officiella hemsida. Och den tror jag skickas, är det från England eller från USA? Jag är lite osäker, men den har varit lite så här smått svår att få tag i. Fram tills nu när Lyko har fått in den. Den säljer slut väldigt fort, speciellt i de mest populära nyanserna. Men får du tag i den så tycker jag verkligen att du bör testa den. Den är väldigt, väldigt lik Charlotte Tilbury och deras Hollywood Flawless Filter. Den ger väldigt, väldigt fin lyster utan att ha några glitterkorn. Och den blandar ut fint. Man kan ju använda den lite som man vill. Man kan använda den i hela ansiktet. Om man vill ha rikligt med lyster eller lite som jag gör, mest på de högsta punkterna i ansiktet. Kan även använda den uppe på din foundation om du vill. Det beror på hur mycket lyster du vill ha. Men jag tycker om att bara göra lite grann så här. Sen har jag ganska mycket lyster sedan innan för att jag har gått in med lite... Men min vanliga hudvårdsrutin som har mycket både lyster och fukt i sig. Men nu känner jag att min bas är väldigt fin. Jag har liksom preppat den ordentligt. Nästa spännande nyhet, den har precis lanserats på Sephora. Det här är från märket Erborian. Erborian har några av de absolut bästa basprodukterna tycker jag. Ger ett väldigt naturligt fint resultat. Huden blir återfuktad. Sitter fint hela dagen. Ni ska få se varför jag tycker så mycket om den här. Den här heter i alla fall BB Cream, står det, Makeup Care Face Cream Baby Skin Effect i färgen Claire. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om namnet, men jag älskar produkten. Den här tycker jag är lättast att applicera med hjälp av fingrarna. Och inte, ja man kan om man vill gå in med en svamp efteråt. Men jag startar så här och bara masserar in den. Precis, nu har jag gått in med fingrarna, det går jättefort, det är bara att blanda in den, så det här är för dig som kanske vill få ett fint resultat väldigt fort, som kanske är bråttom på morgonen, då är det bara liksom massera in den och det blir så jämnt och fint. Man kan också ta lite grann så här på handen, bara lite extra och en fuktad svamp och sen så gå in med ytterligare ett lager, dels man vill bygga upp lite mer täckning men också man vill vara säker på att man verkligen får det här jämna, fina resultatet. Den här har ganska lätt täckning. Så den har ju mest den här utjämnande effekten, lite lyster, fukt. Jag tycker att den är otroligt, otroligt fin. Men så brukar jag tycka om att gå in med en
en concealer i vissa delar av mitt ansikte i vissa partier. Jag föredrar när det är den här naturliga basen, då tycker jag att det ser mest naturligt ut. Man ser ut att ha väldigt, väldigt fin hud men utan att man är direkt sminkad. Och så kan jag gå in med Bare Minerals och deras Original Liquid Mineral Concealer i färgen Fair 1C. Den tar jag där jag vill täcka lite mer, och det är typiskt här på sidan av kinderna, där har jag lite rodnader. Kanske vi har någon finne. Jag kör lite så här, kan ta lite extra runt näsan. Ja, man kan ta den lite överallt om man vill ljusa upp generellt. Snyggt. Och så tar jag bara och blandar ut den här med en fuktare svamp igen. Så där någonting. Det här tycker jag personligen ger det finaste resultatet. Istället för att gå in med en heltäckande basprodukt som ser onaturlig ut, kanske lite tung ut, som fastnar i torra partier och liknande, så går jag hellre in med en lätt täckande basprodukt, tar en concealer, viktigt bara att den är i samma färg som din bas, och så tar jag och applicerar den där det behövs. Jag kommer också gå in med lite uppljusande produkter under mina ögon. Det här är också en nyhet, det här kommer från märket Rodial. Och det här är deras Banana Lowlighter. Den här kan man använda lite överallt i ansiktet där man vill ljusa upp. Jag tycker om att använda den egentligen så här, ja men närmast näsan där jag har som mörkast områden, mörkast partier. Och så tar jag ofta, ska vi se. Jag kan faktiskt tycka om att ta en pensel till det här till att starta med för att fördela ut den här. Och så går jag in med min svamp efteråt och tycker att jag får väldigt fint resultat, lite mer täckning. Där någonting har jag ljusat upp lite grann och sen så vill jag täcka, och då tar jag en favorit. Den här har ni nog sett på min kanal, för det här tycker jag är min absolut bästa concealer, eller inte bara. Jo, det är min, för det är den bästa jag har testat helt enkelt. NYX och deras Bare With Me Concealer Serum i färgen Light. Kan se lite mörk ut i flaskan, många blir lite rädda när de ser den. Men den är inte så mörk på, absolut inte, utan Light är en jättefin färgmatchning för mig. Tar jag lite grann under ögat. Och det som jag tycker så mycket om med den här concealern, det är att den har, ja, medium täckning skulle jag säga. Man tror inte det. Den känns otroligt, otroligt lätt i huden. Verkligen återfuktande och fin. Lägger sig inte några fina linjer eller liknande. Men den har faktiskt ganska bra täckning. Och det, jag vet inte hur de har lyckats, för den känns så lätt och underbar på huden. Känner mig genast piggare och fräschare. Jag kan inte få nog av den här. Kommer helt klart fortsätta köpa den. Sen så vill jag också preppa min hud för mina kommande ögonskuggor. Då har vi MAC Cosmetics och deras Paintly Pro Longwear Paint Pot. Pro Longwear Paint Pot heter den. Färgen heter Paintly. Jag hade den förut i Soft Ochre som är ganska gul, men jag tänkte inte alls att det blir så fint. Jag vill ha den här som är ljust beige. Som liksom matchar min hud bättre. Den här tar jag bara och applicerar med fingrarna. Och det den här gör, det är att dels så kamouflerar den lite så här. Men till exempel om man har synliga blodådror så kamouflerar den det blåa liksom väldigt, väldigt fint, för den täcker lite grann. Och så ger den en väldigt, väldigt då bra bas för dina produkter. Får dem att poppa mer, får dem också att sitta bättre under dagen. Så det är en riktigt, riktigt bra produkt som räcker i evigheter. Man tar i stort sett aldrig slut på en sån här produkt. Det är mer att den kanske torkar ut för att man har haft den för länge. Men den är väldigt, väldigt prisvärd och otroligt, otroligt bra verkligen. Sen så har jag även ett nytt löspuder, kommer från NARS, och det är deras Translucent Light Reflecting Setting Powder i färgen Crystal. Så det här är, ja, det är transparent helt enkelt. Och det så gillar jag förpackningen, för att man kan stänga den, det är väldigt smidigt. Och så öppnar man den väldigt enkelt så här. Så kan man se produkten här, den har liksom som ett litet nät. Och det här gör dels att man inte får för mycket produkt på en gång, men också just det att man kan resa med den. Utan att det flyger ut löspuder precis överallt som med otroligt många andra puder. Många lyxmärken till och med har dåliga förpackningar. Den här är så bra. Pudret är otroligt finmalt, passar dig åtminstone som har torr hud. Jag vet inte hur den är om man har lite mer aknebenägen hud, oljig hud. Men den är helt, helt underbar
Om du har torr hud men fortfarande vill sätta ditt smink, se till att det sitter hela dagen, att resten av produkterna glider på väldigt fint, då är den här verkligen toppen. Så jag är jättepositivt överraskad. Jag är väldigt kräsen när det kommer till puder. Jag har testat många, men det är stort sett bara ett som jag använder, förutom det här. Nu plötsligt så använder jag två olika puder. Jättebra verkligen, kul upptäckt. Det här pudret är egentligen inte nytt i sig själv, det är ingen ny lansering för NARS, men jag har i alla fall inte testat det tidigare. Testat några produkter från NARS, men inte det här pudret. Men nu, efter att jag började testa det, så har jag använt det varje dag som sagt. Ska vi fortsätta med en gammal goding från märket Too Faced. Det här är deras Milk Chocolate Soleil Matte Bronzer. Ja, Milk Chocolate är färgen. Matte Bronzer antar jag är namnet, men den här har jag haft i min kollektion ganska länge, kan jag erkänna. Återigen, det är lite så här nu när jag har rensat mitt smink som jag upptäcker mina gamla favoriter. Men den här finns nu på Sephora i Sverige, det tycker jag är toppen. För att när jag köpte den så gjorde den inte det, då var jag tvungen att köpa den från England eller liknande. Från någon utländsk hemsida i alla fall. Men nu finns den här alltså att få tag i även här hemma. Den doftar gott, den doftar lite choklad, det är alltid trevligt. Har en väldigt fin färg. Den här finns förresten i två olika... Nej, den finns i fler färger. Men jag tror att den kommer i sin originalfärg. Och så kommer den här som heter Milk Chocolate. Som är lite ljusare. Så att den passar en lite ljusare huvud helt enkelt. Så Milk Chocolate har jag på vintern. När jag är som blekast. Och sen så har jag den klassiska färgen. Den standard har jag på sommaren. Och ja, men den här ger liksom lagom mycket pigment. Lagom mycket färg. Blandar ut jättefint och... doftar otroligt gott, som jag nämnde. Jag glömde nästan bort att jag har köpt några nya borstar. Det här är Flair, som är Kicks egna märke, som har de bästa borstarna både till ansikte och till ögonen. Jag har jättemånga ögonskuggsborstar från dem, för att de har så bra kvalitet, säljs till jättebra priser och ofta har de dessutom rea på sina produkter. Men det här är i alla fall deras borste som heter 211 Sculpted Bronzer Brush. Jag tycker att den här är underbar, för att det är liksom, man kommer åt där man vill, speciellt. Jag har inte så stort huvud, så jag tycker liksom om att kunna välja vart jag vill placera min bronzer. Nu har jag gått in med bronzer, men jag tänker att jag kan använda den till min blush. För jag har en ny blush som kommer från Sephora. Det här är Sephora Collection och deras Colorful Blush i färgen 23 Passionate. Den har precis lanserats på Sephora i Skandinavien. Och den är jättefin verkligen. Så jag ska visa. Tar den här lilla borsten. Så kan jag verkligen välja vart jag placerar produkten. Det tycker jag är toppen. Den här har en väldigt naturlig färg. Passar in så fint med min bronzer tycker jag. Jag tycker ju om när min blush och bronzer har lite liknande underton, man kan säga. Så att det inte är jättestor skillnad. Jag vill bli lite mer rosig på kinderna. Men annars så önskar jag en väldigt neutral blush. Så att jag hellre kan ha lite... mer poppande ögonskuggor. Så fint. Men så vill jag ha lite mer lyster. Så då kommer jag gå in med ytterligare en nyhet från Sephora Collection. Det här är deras Colorful Luminizer. I färgen 03 Pink Flush. Flash kanske det står. Också helt otroligt fin. Den här kan man göra lite vad man vill med. Höll jag på att säga. Man kan använda som en highlighter. Eller bara över hela kinden. Det kommer jag göra för att få lite så här rosa skimmer. Jag brukar också använda den här som ögonskugga. Bara svepa över hela ögonlocket. Och så blanda ut kanterna. Då känner jag mig liksom så fin. Så det gör jag faktiskt varje morgon. Idag kommer jag inte göra det. Utan idag kommer jag ta den, som jag nämnde, på kinderna för att få ännu mer lyster. Lite rosa skimmer. Men den är så fin till så mycket. Och väldigt prisvärd. Inga glitterkorn, bara mycket lyster. Så som jag vill ha det. Jag ska för övrigt på en fest idag. Jag ska fira en som fyller år. Och då vill man ju ha mycket fin... Eller jag vill ha mycket fin lyster. Så det var de basprodukterna. Då tänker jag att jag ska gå vidare med ögonbryn. Eller till mina ögonbryn. Och kommer använda Rapid. Deras Marking Brow Pen i färgen Cold Soft Brown. Den här har jag också använt väldigt, väldigt mycket sedan jag först testade den. Den har en sida med en mer så här klassisk penna, om man kan säga så. Som är väldigt fin för att liksom forma till ögonbrynen. Den andra sidan har en spetsig tuschpenna som man kan använda för att få mer den här 3D-effekten. Det naturliga resultatet av bryn. Så jag tycker om att kombinera båda sidorna helt enkelt.
Först gör jag lite mer form till mitt bryn med den här pennan. Och så tar jag tuschpennan till för att fylla i där jag har som glesast hårstrå. Tuschsidan som är väldigt, väldigt spetsig brukar jag ta och bara måla i samma riktning som mina strån växer naturligt. Så får man så naturligt och fint resultat som möjligt. Den är helt underbar. Och då tänkte jag att jag ska testa en produkt som jag har haft i min kollektion en liten stund men som jag inte har testat än. Det här är Brow Game Cosmetics och deras Instant Brow Lift Wax. Den här har jag hört så otroligt bra om. Många som säger att de älskar den. Det som är fint är att när man öppnar den så ska jag visa. Så får man först själva produkten med vax här och sen så får man en liten borste till. Så att man har allt man behöver helt enkelt. Så det ska bli jättespännande att testa den här för att många älskar den här. Så ja, jag har ingen aning om vad jag ska tycka eller vad jag ska förvänta mig. Många säger att den här verkligen får stråna att sitta på plats hela dagen. Att det blir lite laminerad effekt och det är det jag hoppas på. Det är helt klart att man kan få väldigt fluffiga bryn. Även jag som har tunna bryn. Men jag kör så här till att starta med. Kanske jag formar till dem lite grann sen. Vi får se om de kommer lägga sig ner eller hur pass bra de håller formen. Ofta för mig så kan jag borsta upp stråna lite grann. Sen så blir de helt platta mina bryn igen. Så jag startar med att lyfta upp dem kanske lite mer än vad jag önskar som slutresultat. Och så får vi se vad som händer när de stelnar. Okej, jag tänker att vi startar så här så får vi se sen hur det blir när det torkar in. När man har format dem så här, när man lyfter dem, då kan man ibland se lättare också, eller lite tydligare om man har några glesa partier så kan man gå in med pennan. Ja, det känns väldigt bra hittills. Den lyckades ändå lyfta mina bryn och det är många produkter som inte gör. Fastän jag har hört många som tycker om dem, men den här tycker jag hittills så har den absolut gjort sitt jobb. Och då har det blivit dags för ögonskugga. Det här är en palett från svenska märket Glossgots. Och det är deras New Neutrals Palette Remix. Det här är en palett som... Ja, jag har inte alls haft den länge i min kollektion. Jag har inte heller visat er den. Jag har använt den 2 gånger. Tror att det är. Jag har testat några av de här skuggorna men absolut inte alla. Så jag tänkte att idag ska jag passa på att använda ännu fler. Jag tycker att det är så härligt för de har väldigt många fina matta skuggor som man kan använda för att göra en bra grund. Och sen så har de helt otroliga skimmer som är så krämiga, sitter jättebra. Man behöver inte någon glitter, skuggsprimer eller liknande utan tar du fingret och bara sveper över så får du så bra resultat. Så att den här ska jag ta och sminka mig nu men först ska jag zooma in så att ni kan se lite bättre. Så där hoppas jag att ni ska se lite bättre. Jag kommer först starta med skuggan som heter Oh She's Pretty som är väldigt neutral. Har säkert ungefär samma ton som min hudton. Tänker jag blir toppen att använda för att sätta sminket här under. Jag gick ju in med den här basen från MAC Cosmetics. Och nu vill jag gärna se till att jag har satt den ordentligt så att de andra skuggorna kan glida på bra utan att det blir fläckigt. Så tar en borste återigen från Flair. Det här är deras 302 Rounded Blending Brush. Den här har jag flera stycken av. Precis likadana för att den är så otroligt fin. Jag vill inte gå tom för den. Jag är rädd för att den... Alltså de håller helt otroligt bra men det är alltid fint att se till att ha en sån här som är ren hela tiden när man har sminkat sig. Ja, ibland har jag någon som ligger i en necessär, min resenecessär och då vill jag se till att jag alltid har den helt enkelt. Så den här syns ju knappt men den är toppen som jag nämnde bara för att sätta basen lite grann. Sen är frågan lite grann. Jag kan ta den som heter Pretty Too Faced som är en lite mörkare brun skugga. Ta den i globlinjen för att få lite kontraster. Den här paletten har för övrigt en spegel i sig vilket jag tycker är helt otroligt bra för då... Då har man allt man behöver om man är ute och reser. Kan man bara se direkt i paletten.
Som ni säkert ser så är de här skuggorna, de är pigmenterade, så även om jag bara går in med ett lager så här så kan jag bygga upp ganska mycket intensitet. Men den går också jättefint att blanda ut. Och så kan man gå in flera lager för att bygga upp och få ännu mer kontraster och bara svepa fram och tillbaka för att blanda ut kanter. Så där, och sen så tänker jag fortsätta med Center Stage som en riktigt mörkbrun skugga som jag nästan är lite rädd för att använda. Se den här blir, då går jag in med 303 Small Crease Blending Brush som är mycket mindre och spetsigare. Och det är för att jag vill placera den lite längre ner, verkligen precis här i globlinjen för att få mer kontraster här. Och när jag applicerat den skuggan så går jag tillbaka till borsten som jag hade innan utan att ta någon mer färg. Men jag bara sveper den över här igen så att jag blandar ut kanterna lite grann. För jag vill inte ha, jag vill ha liksom lite djup och definition, men jag vill inte ha allt för hårda linjer. Det behöver inte vara helt perfekt för jag kommer oavsett gå in med skimmer. Men jag vill ha lite grann av de samma skuggorna under ögat för att rama in mitt öga. Så jag kommer ta den här spetsiga borsten när det bara är lite färg kvar. Drar jag den framförallt längst ut här, det jag vill ha som mörkast på båda sidorna. Sen kan jag doppa den åter igen i, tänk att vi faktiskt ska ta My Kind of Glam som är lite ljusare brun. Tänker jag blir fin att ta under resten av ögat. Sen är frågan, de har ju så otroligt många fina skuggor och jag vill använda så många som möjligt. Så jag tänker att jag ska testa den som heter Winning Together som är mörkbrun. Den vill jag ha längst ut. Sen så vill jag ha Feeling Famous som är lite ljusare skimmer. Den tänker jag att jag ska ta in mot näsan. Och sen så kommer jag ta Kind of Neutral som är ytterligare lite ljusare skimmer ser ut som i alla fall. Kommer nog ta lite grann i mitten för att få den delen av ögat att poppa mer. Och jag tror att jag kommer testa att ta fingret för att få så mycket payoff som möjligt, så mycket liksom färg. Och sen så kommer jag ta och blanda ut det med en borste efteråt. Men jag bara placerar den här genom att trycka dit den längst ut. De här skuggorna är så otroligt fina. Innan jag går in med sista skimret kommer jag ta, ska se, gå tillbaka till min första lite fluffiga borste. Pretty Too Faced, den bruna. Och så tar jag bara och går över kanterna här igen. Jag ska faktiskt testa en platt borste tror jag. Till den här sista skuggan som heter Kind of Neutral. Se hur det blir. Eller nej, jag ångrar mig. Jag går och använder fingret. Alltså, har ni sett något liknande? De här skuggorna är så otroligt fina. Jag hoppas det fångas upp i kameran. Det är verkligen rejält skimmer. De är otroligt vackra de här skuggorna. Så krämiga och fina, helt underbara verkligen. Så, då tror jag att det är någorlunda jämnt resultat. Hoppas det, jag känner mig väldigt festlig så jag kommer fortsätta med mascara. Det här är Sweet Lashes och deras Cloud Mascara som är världens finaste mascara. Inte bara det att den är jättefin längd, volym och liksom separation. Så håller den hela dagen utan att kladda och jag har testat många mascaror som är fina i första applicering, men sen så kladdar de och då blir det helt enkelt ingen favorit, men det här sitter bra hela tiden. Så där, den här mascaran tycker jag passar så bra till det här lite festliga temat just för att man får fin längd och volym. Jag brukar faktiskt till och med få komplimanger för den här mascaran och det får jag inte så ofta med andra mascaror. Men jag har på mig den här så många som tycker att jag har fina långa fransar. Så den är verkligen ett tips. Sen så har jag en från
Heter det märket DJV? Jo, DJV. Lash Up. Lite osäker. Ja, Deep Black Mascara. Den här är helt ny, jag har inte använt den. Den har en jätteliten borste. Men jag tänker att den kan vara fin för att få lite färg också på de undre fransarna. Ner till vill inte jag ha så mycket längd och volym. För att jag vill lyfta min blick och inte bli så tung under ögonen. Då ser jag bara trött ut. Men det kan vara fint att ha lite färg just ytterst. Så ja, då kan en sån här mascara vara helt okej tycker jag. Nästa produkt är helt underbar. Det här är Hourglass och deras Unlocked. Det här är alltså ett läppstift i färgen Alpine 304. Jag brukar inte vara något stort fan av läppstift. Tycker ofta att det känns lite torrt och obehagligt och att jag känner mig inte riktigt som mig själv. Men den här är mer som ett läppglans i formulan. Ni ska se, den är så behaglig på läpparna och jättefin. Som du säkert kan se ger den ett naturligt resultat. Den är inte fullt täckande utan ens egen läppfärg får liksom skina igenom lite grann. Och så känns den bara så otroligt behaglig på läpparna. Det är det jag verkligen tycker om med den här. Och den är liksom lättarbetad. Just för att den inte är fullt täckande så behöver man inte vara jättenoggrann. Utan man kan bara svepa på det lite grann och sen så är man färdig. Och det tycker jag om för att jag har inte riktigt tålamod till att vara jätteförsiktig när jag sminkar mina läppar. Jag ska ta och zooma ut så ni får se det färdiga resultatet. Okej, då kan ni se det färdiga resultatet här i mitt ansikte. Mycket lyster, det är lite bronsiga toner i ansiktet, mycket neutralt, skimrig skugga. Jag känner mig klar för lite festligheter senare idag. Jag är så nöjd med alla de här produkterna, kan verkligen rekommendera precis alla. Men om jag ska visa mina topp tre, som är svårt för jag tycker verkligen att de här produkterna är så bra. Men då måste jag ändå säga den här basprodukten från Erborian för att den ger fin fukt, lyster till ansiktet. Den sitter fint hela dagen. Man kan ju helt klart matta ner den också om man vill det, om man inte tycker om att det är för mycket lyster. Men den är så lättarbetad och sitter lika fint vid applicering som 10 timmar senare. Så den är toppen och sen Gloss Gods gör paletter som ingen annan. Det är någonting unikt med deras skuggor, speciellt skimmerskuggorna. För att de är så otroligt krämiga, de är så fina, så lättarbetade. Man behöver, som jag nämnde, inte någon annan typ av alltså så här, glitterlim eller någonting liknande för att få dem att sitta. Utan de sitter verkligen på plats hela dagen. Visst, de har, jag kan se att det liksom har kommit lite glitter under. Men det är för att jag är ganska oförsiktig och bara liksom kladdar på glitter. Är man rädd för att få skugga under ögonen så gå in med ögonskuggorna först och sen basen. Men ja, jag har inget problem med det så jag tycker om att göra det i den här ordningen. Men den här är helt underbar, verkligen jättefina matta skuggor. Man kan hålla sig till bara dem. Men skimret är ju det som jag verkligen tycker är unikt med Gloss Gods och deras paletter. Jag har till exempel även deras Smoke and Mirrors som är lite kallare i färgerna i undertonerna. Den här älskar jag eftersom att jag verkligen tycker om neutrala färger. Så den kan jag också starkt rekommendera. Och sen tror jag att jag måste säga det här fina läppstiftet från Hourglass. Jag skulle helt klart kunna tänka mig att köpa fler färger. Kostar dock lite grann, men jag trodde nästan aldrig att jag skulle känna mig bekväm i ett läppstift. Men den här är så behaglig på läpparna. Det är mer som ett färgat läppbalsam. Lagom pigmenterat och ja, men den gör liksom lite extra ändå att man har någonting på läpparna. Jag känner mig jättenöjd med det färdiga resultatet, med min sminkning. Tycker om precis allihop av de här produkterna. Så ja, om du vill testa någonting själv så har jag som vanligt länkat alla här nedanför. Så att du enkelt ska kunna hitta fram till dem. Annars hoppas jag att du tyckt om min video och du får jättegärna ge den här videon en tumme upp. Och prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och sen så hoppas jag att vi syns igen senare. Hejdå!